Du använder den varje dag för att borsta tänderna. Men har du någonsin tänkt på att använda tandkräm i toaletten? I den här videon visar jag dig varför det är en bra idé. Se därför till att titta på den till slutet. Med tandkräm kan du faktiskt rengöra din toalett. Men jag ska berätta mer om det om en stund. Det första steget är att lägga lite tandkräm i toaletten, och när du har gjort det ska du nu ta toalettborsten och sprida ut den ordentligt. Det innebär att du skrubbar allting riktigt ordentligt så att tandkrämen sprids överallt. Till slut rengör du toaletten med tandkrämen på samma sätt som du skulle rengöra dina tänder. Ingredienserna i tandkrämen kan inte bara göra dina tänder vita och rena, utan även din toalett. Särskilt om du har gula fläckar eller andra missfärgningar på toaletten kan du verkligen få den underbart ren igen med tandkrämen. Det hela fungerar även på toalettlocket. Om det finns små gula fläckar eller andra missfärgningar, applicera lite tandkräm även här och gnugga eller rengör toalettsitsen med den. Missfärgningen bör omedelbart försvinna från toalettsitsen. Du kan använda tandkrämen inte bara på toaletten, utan även utanför toaletten för att motverka sådana missfärgningar. När du har skrubbat allting ordentligt kan du spola igen och toaletten bör glänsa som ny igen. Sedan är allting riktigt fint och rent tack vare lite tandkräm. Du bör definitivt prova detta trick själv. Du hittar också en video här i videon där jag visar varför du ska hälla munvätten i tvättmaskinen. Titta gärna på videon också. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.